morgon och välkomna ska ni vara till Frihetsmorgon den 25 september. Idag ska vi prata om SDs underkastelse och knäböjande inför främmande makt. Vi ska också prata om Socialdemokraternas stora partibidrag som Moderaterna vill dra in. Och vi ska prata lite om krisande gröna industrisatsningen Norfolk också. Men Viktor, vi börjar med Expressen som erkänner ett misstag. Det här är en artikel som de skrev om Paolo Roberto och att det skulle ha pågått eller utförts en våldtäkt på en av hans restauranger. Men där visade det visade sig inte stämma för det var ju inte en av hans restauranger överhuvudtaget. Nej, och det har ju ställt till stor skada gentemot Roberto på grund av detta. Nu har ju Express gått ut med en rättelse, vilket jag tycker är den stora nyheten, att de faktiskt går ut och öppet erkänner att de har gjort fel. Men det blir som Roberto säger att skadan är redan skedd. Det har redan kopplat samman med hans restaurang, trots att våldtäkten inte ens ägt rum i närheten av restaurangen. Och vi, vi vet ju att Roberto, han har varit en nagel på etablissemanget den senaste tiden. Så, ja, jag vet inte vad, det är, men jag skulle inte bli förvånad om det finns en baktanke med det här. Att man, man går in och medvetet sabbar för honom. Och sen går man in med en rättelse helt enkelt efteråt och då vet man om att ja, men vi, har, vi har gjort rätt från vår sida. Sen att det har gått dåligt för honom efter det. Det är inte vårt problem. Ja, men just det här att man inte ens ber om ursäkt, att man inte personligen säger vi är ledsna för att vi orsakar all den här skadan. Inte ens det säger de. Och det säger ju en hel del om personerna som jobbar på dessa redaktioner. Nej. Inte ens fyra ord kan de säga. Nej, men precis, verkligen. Och, och ni ska veta det, ni tittar och lyssnar att vi kommer alltid att dementera och be om ursäkt om vi skulle publicera någonting felaktigt. Och vet vi inte om det, påpekar gärna det, för vi vill gärna rätta det vi gör fel. Men då går vi vidare. Och UD som betalade 80 000 till en vänsteraktivist. Och det var ju Alexandra Pascalido som fick resor betalade för att spela in en podd i New York bland annat, som hade väldigt få lyssnare. Det var UD som gav henne 80 000 svenska kronor av skattebetalarnas pengar. Ja, alltså hotellvistelse, flygplansresor och massa annat. Och det enda som hon egentligen verkar ha lyckats intervjua är ju Margot Wallström. Alltså från utrikesdepartementet när hon väl åkte dit. Och sen lite andra internationella organisationer, men det är just allt. Och det har man ju pytsat ut 80 000 kronor. Alltså det, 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 alltså det, är, det är egentligen småpotatis om man jämför med mycket annat skatteslöseri. Men allt som där måste ju uppmärksammas och tryckas på. Ja men exakt, och det var ju bara några få tusen lyssnare per avsnitt dessutom. Man kan undra vilka som lyssnade. Var det de närmaste på UD och hennes närmsta vänner och bekanta typ? Jag tror det är sannolikt att det är sån där obligatorisk lyssning kanske eller utbildningssatsningar. Jag vet inte riktigt men det var ju en total flopp i alla fall och de som har blivit drabbade det är ju skattebetalarna i vanlig ordning. Ja, ja men exakt. Det är den outsinliga kassakisten från skattebetalaren. Uh, ja, men nu ska vi prata om nyheten och det är ju att SD har knäböjt, eller en av deras representanter har knäböjt inför främmande makt. Och då har ju under en resa till Israel som man gjorde det här Alexander Christiansson. Mm. Jo, men det är ju alltså väldigt talande egentligen att eh, man, man, man kan ju tro att Sverigedemokraternas framställdhet borde vara hos Sverige och svenskarna, både i egenskap av ett svenskt politiskt parti som sitter i riksdagen, att de är ett regeringsunderlag och sen framförallt att de gör anspråk på att vara ett nationalistiskt eller åtminstone konservativt parti på nationalistisk grund. Men så ser vi här hur de sitter och fjäskar för andra länder och just Alexander Christiansson, han har ju drivit på också att vi ska skänka pengar till diverse organisationer, där bland annat Paideia, där hon den här ökända Barbara Lönnerspector har hållit till och pushat för att judarna ska leda den mångkulturella utvecklingen i Europa. Och sen sitter han där som sagt, han åker ner till Israel och visar en total underkastelse genom att han knäböjer, alltså det... Det hade kunnat vara en sak om man hade de hade mötts som jämlikar, på stående fot och skakat hand, men istället så är det verkligen att han böjer knä. Det, det, det säger verkligen allting. Ja, men verkligen. Och Gustav Kasselstrand har ju helt rätt att det är en patetisk underkastelse. Och jag skulle säga att den inte bara är patetisk, den är utöver patetisk till och med. Det är ju helt i klass med när vår, representanter för vår så kallade feministiska regering åker ner till Saudiarabien och Iran och tar på sig slöja, samtidigt som de påstår sig stå upp för kvinnors rättigheter. Ja men, ja, men exakt, det är ungefär samma logik där. Men eh... Tal om Israel, det är ju risk för krig i Mellanöstern nu och Irans president hävdar ju att Israel vill påbörja ett storkrig för att flytta uppmärksamheten från det som pågår i Gaza nu. Mm. Jo, det är ju den här eskalerande situationen med Hezbollah som sannolikt kommer att, som med all sannolikhet kommer att leda till ett storkrig. Alltså, det, eller det känns som att mycket talar för det i alla fall. Förra hösten så valde Hisbollah att officiellt stå utanför konflikten, men nu efter det här attentatet med personsökarna så talar ju mer och mer för att det, det kommer att bli en öppnad, öppen konflikt. Ja, men exakt. Och då undrar man ju, alltså hur ska USA kunna stödja ett sådant krig när man är i princip statsbankrutt och inte har pengar att underhålla sin egen militär längre och alla hundratals baser över hela världen. Och Iran är ju ett stort land. Det är ju 85 miljoner invånare. Mm. Nej men vi får se, alltså, det är ju samtidigt också som det pågår en stor valkampanj till presidentvalet i USA och vi får ju se hur benägna de kommer att vara att stödja Israel. Trump har ju varit väldigt uttalad med sitt stöd för Israel men det känns lite som nu som att hans uttalanden om Israel och eh, lojaliteten till att de börjar svika och att han nu också vänder sig mer och mer till arabiska och muslimska väljare i USA. Vi får se helt enkelt vad, alltså hur intressant han kommer vara i fortsättningen. Jo men exakt, vi får se hur det blir i kriget mellan Ukraina och Ryssland också. Om han eh, verkligen får ett slut på det som han nu har sagt, om han blir vald. Det blir spännande att se. Eh, men ska vi gå tillbaka till Sverige igen? Och där är ju en mördare som utvisas, fastän han är född i Sverige. Det handlar ju om, om en gänguppgörelse. Det var ju i Flemingsberg där mordet skedde eh, tidigare i år. Mm. Och eh, han är ju trots allt född i Sverige, han har ju inte medborgarskap, men eh, han utvisas ändå. Det är tämligen unikt, för det här har ju inte skett tidigare. Ja, och jag tycker det är, det är helt rätt beslut. Alltså han blev ju dömd till utvisning i tingsrätt och nu har ju hovrätten fastställt utvisningsbeslutet. Han är 17 år, men han har ju redan kunnat begå riktigt grova våldsbrott. Och jag anser att eh, Oavsett vad, om han har medborgarskap eller inte, om han är född eller uppvuxen här. Så alltså Man ska ta ställning för vad som gynnar svenskarna och att han är på plats här med den här våldskapaciteten och den här alltså viljan och förmå mentala förmågan att kunna begå mord. Det talar för att han ska inte vara kvar i landet. Han är en fara för de som befinner sig här. Och det är det egentligen som man primärt ska ta ställning till. Ja, för vad jag vet så har man ju i Danmark nu som policy att faktiskt återkalla medborgarskap retroaktivt, det vill säga har du fått dans medborgarskap men du begår ändå grova brott så kan det dras in och du skickas tillbaka till antingen ditt hemland eller dina föräldrars hemland. Det är faktiskt ganska logiskt. Mm. Och inte mer än rätt helt enkelt. Ja, exakt. Ett land att ta efter på många områden, ska vi säga. Ehm, ja, men vi stannar kvar i Sverige och det är ju Moderaterna i Malmö som vill frysa Socialdemokraternas partibidrag efter all den här lotteriskandalen. Och det är ju bara i Malmö än så länge, men ja, du borde väl ta så liknande initiativ över hela landet, Anton? Ja, alltså jag tycker det borde göras det för hela landet och för samtliga riksdagspartier faktiskt. Alltså vi ser ju att många ger sig in i politiken för att bli proffspolitiker och sitta och tjäna storkovan och mycket kommer ju från skattebetalarna. Och när vi ser hur mycket pengar de får ut, hur mycket semester de kan ha, så känns det verkligen som att de skulle må bra av att få en stor del av sina statliga bidrag indragna, kanske till och med helt och hållet. Ja men exakt, i Schweiz fungerar det ju så, vet jag i alla fall, att nästan samtliga där är fritidspolitiker som både på nationell och på kantonnivå så att då är det ju så att säga idealister som sitter där och inte är proffspolitiker och du får ju ett samhälle därefter också. Folk som arbetar för samhällets bästa och inte för sin egen karriär och plånboks bästa. Mm. Nu vet jag, jag är inte jag helt ja. hundra på det, men jag får för mig att partibidragets storlek påverkas också av hur stort partiet är, så att ju större det är desto mer får man ut i pengar. Jo men exakt, de är ju skrupellösa, Socialdemokraterna verkligen, har genom sina lotterier kunnat lura skjortan av pensionärer, dementa, psyksjuka, skuldsatta i flera års tid och får låta det fortgå. Och ber inte ens om ursäkt och säger att vi har gjort fel. Vi gjorde en blunder där. Inte en det kan man säga. Det är noll ansvarsutkrävande från dessa personer. Det att bli så många till ett nötskal med alla ord. Ja men exakt. Vär skulle man egentligen vara förvånad? Mm. <laughs> och på tal om Sverige igen. Det är ju Skellefteå kommun som ja, vill satsa på ett nytt Norfolk, det vill säga en vätgasfabrik. När man ser att det håller på att gå åt pipan med det nuvarande Norfolk så vill man alltså gå på ännu en grön satsning, med 50 miljarder kronor, på 50 miljarder kronor ungefär. Ja, alltså vad, vad ska man säga? Vissa lär sig aldrig. Nej, man tycker det, alltså vi har sett den så kallade gröna bubblan, det är ett stort, vad kan man säga, luftslott slott, ja. som hålls igång med skattemedel. Men en, om jag bara får säga en spontan gissning så om jag inte minns helt fel så har Skellefteå investerat jättemycket pengar i infrastruktur, bygga ut samhället och allting i syfte att man ska locka arbetare till Skellefteå för att jobba på Norfolks fabrik. Och nu har de ju redan pumpat in massor med miljarder. De har, många kommuner, inte bara Skellefteå utan många kommuner runt om i Norrland, är ju skuldsatta för, för att de ska kunna Alltså, gör de här satsningarna. Så att de är nog ganska desperata att de får igång de här arbetstillfällena och nu har de pumpat in så mycket pengar så de kanske är beredda att pumpa in ytterligare bara för att hålla det här vid liv. Ja men exakt, och det är ju väldigt mycket utländsk arbetskraft också. Det är det ju det är mer än halva personalstyrkan har jag uppfattat som, och från typ hundra olika länder. Och nu ska ju deras arbetstillstånd att dra sig in i och med att väldigt många varslas det också. Precis. Så att ja, det är en väldigt röra här. Och det är ju en tysk professor, alltså han är ekonom i grunden, Ferdinand Dudenhofer. Han är kanske en av de tyngsta forskarna i Europa på just bilindustrin. Och han dömer ju ut, eller vad säger man, ja, på, på europeiska industri överhuvudtaget. Och han dömer ju ut den här norfolk satsningen överhuvudtaget. Just för att det inte finns efterfrågan och kineserna tillverkar redan billigare och bättre batterier. Mm. Och nu börjar Kanada och USA få statliga subventioner, eller har fått i några år också. Så att man har ju en enorm konkurrens och att hur det här ska gå, det ser man inte helt enkelt. Nej, och precis som du har uppmärksammat flera gånger så, alltså efterfrågan på elbilar störtdyker ju hela tiden. Så att, alltså det är ju en ond spiral där, där efterfrågan minskar samtidigt som marknaden är redan så mättad den bara kan bli. Ja, ja, ja men exakt. Det, det ser väldigt mörkt ut för Norfolk Men det positiva är att mycket av den här spetskompetensen som gått till Norfolk som har behövts på andra områden inom framgångsrika svenska industribolag kommer gå dit istället. Så det kommer komma till godo, mycket av det. Så att det kommer ju någonting gott ur det hela också faktiskt. Och att den gröna bubblan äntligen spricker. Då <går>, uh, går vi till, vidare till en av huvudnyheterna, och det är att Ryssland vill förbjuda propaganda om barnfri livsstil. Där har vi sett i svensk media hela tiden. Artikel på artikel i magasin och annat om hur bra det är med en barnfri livsstil. Är inte det här ganska talande, att uh, Ryssland vill göra tvärtom, som Sverige gör? Ja, alltså jag säger så att det är alltid vanskligt när man ska sitta och begränsa, censurera och förbjuda men samtidigt så vet vi om att Ryssland dras med en minskande befolkning men det är också något som gäller i Sverige inte minst. Och problemet är ju framförallt att många av de här får okritiskt eller oemotsagda sitta och bry ut sig. Och det är, man lyfter oftast fram att barn pekas ut som en stor belastning, som en stor börda och en stor kostnad. När vi egentligen skulle behöva mer som pusha för behovet av att bilda familj, man borde Alltså göra satsningar för att det ska underlätta för dem. Vi har ju det här i, jag tror det var Arboga kommun i, i Sverige, som inför det här, eller som pratar om att man ska införa ett bidrag på alla de förstfödda som föds i kommunen. Och det skulle skulle behöva liknande satsningar. Jag tror inte man ska censurera och förbjuda sådana här yttringar, men jag tror att man bör nog snarare lägga fram mer och mer som positivt uppmanar folk och uppmuntrar dem att skaffa barn. Ja men exakt, med mer morot än piska. Och, och i många östeuropeiska länder kan det vara lite så att det blir lite mer piska ibland än morot. Sådana här frågor i alla fall. Jo Ryssland, så jag, jag ska inte uttala mig om dem, men eh, det, det är ju Ryssland och de, de har ju sitt, eh, sitt sätt att hantera saker ja. och ting. Eh, jag skulle inte säga att det är jag tycker att det är rätt väg att gå, men det är så de hanter, gör, agerar för att hantera den här problematiken och då är det upp till ryssarna själva att eh, bedöma, alltså att ta ställning till dem, om det ska vara på det eller inte. Jo men exakt och, och den här stödsatsningen eller i Ryssland har ju ett stort stöd den här lagen då om att förbjuda propaganda om barnfri livsstil. Uh -huh. Så att vi får se hur det går och om det får effekt där Det går ju först att utvärdera om några år egentligen. Det kan man ju inte säga imorgon. Liksom. Nej. Nej, exakt. Men då ska vi gå vidare till USA och det är ju Kamala Harris som åker till den mexikanska gränsen i delstaten Arizona hon säger att hennes siffror ligger efter Donald Trumps. Och nu kanske en sån här sista desperat åtgärd vill försöka få lite av väljarnas förtroende. Men kommer hon lyckas med det här? Jag tror inte det, inte i den frågan i alla fall. Jag skulle bli förvånad om hon gör det med tanke på att, alltså om inte helt för alltså hon har inte varit nere vid gränsen någon gång under sin tid som vicepresident. Trots att hon har ett stort ansvar för det som sker där. Och samtidigt så sitter, så vill hon ge sken av att hon förespråkar en hård och restriktiv invandringspolitik. Men så sitter hon och kritiserar Trump för att han pratar om att man ska deportera illegala invandrare och stänga gränser, så att det, alltså det, är mycket, det är mycket valfläsk helt enkelt. För hon märker av att hennes kärnväljargrupp, svarta och latinas, de är väldigt mot det här med öppna gränser och massinvandringar så att hon vill väl antagligen försöka blidka de här grupperna i synnerhet och hålla fast vid dem. Ja men precis, de drabbas ju hårdast av den här egentligen i och med att de bor oftast i de här utsatta områdena där arbetslösheten redan är hög och att kommer det kommer ännu fler som ska ta deras, de få jobb som finns kvar. Det, ja, jag är inte förvånad att de faktiskt överger Harris och Biden-sidan i, ja, i allt större utsträckning. Och det spelades ju in en film häromdagen att regeringen får en unik chans att utvisa 197 000. Det handlar ju då om Syrien, då, mm. eller kriget i Syrien. Ja, det var en uppföljning på en artikel som ja. publicerades under måndagen om Assads besked att ja. de, man får amnesti och man återvänder till Syrien. Och det här var en filmkommentar på den nyheten, så jag tycker ni kan mycket väl gå in och ta en titt på den. Och på tal om Mellanöstern, det är ju den nya utrikesministern, hon säger ju att svenskar, eller vad ska man säga, libaneser med svenskt medborgarskap som är kvar i Libanon, får stanna kvar där eller får ingen hjälp av UD i och med att de har åkt till ett land där man har en reseavrådan. Mm, precis, det är Maria Malmström Stenegard som ja. har sagt att det, det kommer ju inte gå att man ska kunna tillhandahålla hjälp till dem och framförallt så kommer man inte kunna evakuera de här personerna som trots resa av rådan, trots att många av dem har gjort anspråk på att de har flytt från, från Libanon så åker de ner på semester dit under det här rådande säkerhetsläget. Och visst jag kan förstå att man vill åka tillbaka till sitt hemland och kanske träffa sin familj och sin släkt men då känns det verkligen, vad, vad ska de göra här då egentligen? Det visar ju bara klart och tydligt att ni känner ju att de känner ju att de, det är där de har rötterna, det är dit, det är där de egentligen vill befinna sig. Så, ja jag säger så här, precis som det kommer fram i artikeln, alltså varför inte alltså återkalla medborgarskapen eller se till att de stannar kvar där permanent. Ja, Exakt, det visar ju på att man har sökt asyl på fel grunder också. Mm. Är det så pass säkert i ditt hemland att du kan åka fram och tillbaka på semester, ja men då är det ju säkert nog att vara där. Då behöver man ju inte vara i Sverige och Norden och Europa längre. Nej, men precis. Alltså att det, och det här är ju missbrukats så in i bövelen av, av många, framförallt utom europeiska invandrare som åker titt som tätt tillbaka på semester och ingen ifrågasätter. Nej, alltså jag för mig att det står på Migrationsverkets hemsida till och med att man kan förlora sitt uppehållstillstånd om man åker tillbaka till ett hemland som man sägs ha flytt ifrån. Precis, men inte medborgarskap, inte än i alla fall. Nej. Men vi får se hur det går med det, om det efterlevs eller om det bara blir snack, men inte mycket verkstad av det hela. Och så, vi hade ju Staffan Mörner här nyligen som signerade sina böcker. De blir väldigt populära de här böckerna. Och vi vill uppmana er, kanske tittare och lyssnare, att köpa gärna den här boken med signerade, som är signerad av honom själv. Ja. Bör man oroa sig för klimathotet finns att köpa i Frihetsnyts webbutik. Och vi kommer också lägga upp en blänkare här på åtminstone artikelsidan var ni kan köpa boken någonstans. Men exakt, så kolla gärna in den. Då stannar vi ju kvar i Sverige och det var ju de här Koranbränningarna som ägde rum under framförallt förra året som gav väldigt stor uppmärksamhet och väldigt våldsamma motreaktioner. Men det visade sig att det här var en påverkansoperation från Iran där man hackade typ telenätet eller något och skickade ut mass-sms till vad var det, 15 000? Alltså det påstods ju länge att ja. Paludan och Salvamomika Momika att de sprang Rysslands ärenden för att de ville sabotera nato ansakan och vilket är som de här koranbränningarna retade upp Turkiet. Så var det, det var det som allt eh, låg fokus på, men jag tycker det är intressant det, ändå, att eh, Iran nu pekas ut som eh, drivande i det här och att det ska, till och med ska ha varit så sagt, en påverkansoperation för att eh, strypa yttrandefriheten här i Sverige. För då var det ju snarare både från Turkiets sida, alltså en NATO-allierad, och sen också från Iran att man skulle dra in den här grundlagsskyddade svenska yttrandefriheten som blev ett resultat av de här våldsamma och hårda protesterna. Ja men exakt. Och ja, vad ska man säga mer om det? De lär ju inte stoppas, de här koranändringarna. Ja, de lär ju fortsätta. Nej, men vi har ju sett ja. att det, är klart och tydligt, att varje gång det, är som det kommer sådana krav på att man ska censurera, man ska tysta, ja då, alltså, då, då eskalerar det bara ännu mer. Då blir de ännu mer taggade att göra det. det är ju därför man bränner Koranen, just att få fram de här reaktionerna för att testa yttrandefrihetens gränser och sen finns det visst religiösa och politiska aspekter bakom det, men jag skulle säga att det är den viktigaste faktorn. Testa hur långt yttrandefriheten kan gå. Ja, men exakt. Och då går vi vidare till Ukraina, eller ja, Tjeckien ska vi säga, för det är ju Tjeckiens president som nu vet uttalande säger att Ukraina måste ge upp delar av sitt territorium. Han är, ska säga, så han är ju en som stödjer Ukraina på det stora hela i det här kriget. Men han tycker ändå att de bör sluta nu och ge upp eh, liksom det de kanske har förlorat. Dags revansch kommer de förlora allting. Ungefär, det är så jag uppfattar det. Ja, jag tror att det är en nödvändighet som ja. de måste verkligen förhålla sig till. Alltså, visst, det, lätt, det kan vara lätt för oss som sitter i Sverige ja. och säga att Ukraina, ett annat land, ska ge, ge upp sitt territorium. Men med tanke på dels att det här är ju bara en köttkvarn som maler på. Ukraina är ju helt beroende av stöd utifrån så måste de ju sätta igång och börja förhandla om fred och kanske också inse att det kommer inte bli en sån här total ukrainsk seger som våra politiker gärna pratar om. Utan nu måste man vara beredd på fredsförhandlingar och att man sannolikt kanske måste avsäga sig de här territorierna som är aktuella. Precis, och Zelenskyj åker ju till USA titt som tätt och tigger pengar liksom i övriga Europa. Men det lär ju bli ett slut med det om Trump blir vald till president, tänker jag i alla fall. Sannolikt kommer det och det kommer det också bli, att de blir hoptvingade att att ingår fredsförhandlingar och nå en fred inom 24 timmar, åtminstone om man får tro Trump själv. Jo men exakt, det, så det blir mycket spännande att se hur det här slutar. Uh, ja, då går vi tillbaka till Sverige igen. Och det är ju regeringen som vill öka invandringen, fast det är ju arbetskraftsinvandringen de vill öka, genom att lättare ge ut sådana här blåkort som ges, det vill säga arbetstillstånd som ges till medborgare utanför EU och Europa. Ja men det där vet vi att de håller på. Alltså de, målar, de gör en stor sak varje gång de pratar om att vi ska begränsa invandringen, vi ska verka för återvandring. Men jag minns ju på någon pressträff när Maria Malmer Stenergard pratar om den minskade invandringen till Sverige. Så pratar hon om att vi vill fortfarande ha en hög invandring av rätt invandrare, det vill säga personer som har spetskompetens som man anses, som anses behöva. Eller som på andra sätt kan ges ut på arbetsmarknaden. Och eh, så att de, vill ju, de vill, det är inte något genuint paradigmskifte de vill ha. De vill ju fortfarande att det ska fortsätta att komma in folk i stor utsträckning och eh, ja, de gör det kanske på lite andra premisser. Att de vill att de ska bidra ekonomiskt snarare att det kanske ska röra sig om flyktingar som det har varit under Socialdemokraterna. Ja, ja, men exakt. Men det får ju till sist samma verkan ändå, det vill säga att eh, svenskarna och nordborna byts ut steg för steg. Bara det att det sker lite långsammare. Ja, men precis. Ja, och på tal om liknande, det har ju bildats en muslimsk stat i Europa. Alltså, inte i Sverige eller Norden då, än så länge i alla fall. Om man inte räknar Malmö som ett kalifat kanske redan, men det är framförallt i Albanien som det här handlar om. Och det är ju i huvudstaden Tirana så är det en, liksom en muslimsk utbrytargrupp som har bildat sin egen lilla stat på 10 hektar där, om jag uppfattar till det rätt. Mm. Alltså, ja vad ska man säga Alltså Visst, det är den första nya staten, muslimska staten sedan 1492, men samtidigt, alltså det här äger rum i ett muslimskt land, bland en muslimsk befolkning, i en muslimsk majoritet. Så för mig, jag känner bara spontant att det gör varken till eller från på, på den punkten. Såvida inte det här kommer användas som en slags central för att påverka eh, muslimerna och deras agerande utanför Albanien och framförallt i icke-muslimska länder. Men annars så känner jag att ja, låt dem hållas då, lycka till då med att eh, kunna fungera tillsammans med den resterande albanska befolkningen. Om man nu bryter det sig ut på det här sättet. Så ja, vi får se hur det här slutar. Jo, jo men exakt. Lite så, så kände jag också. Att det blev väldigt så att angelägenhet som sannolikt inte sprider sig någon annanstans. Nej. Och, och även om Albanien var på papperet ateistisk under diktatorn Enver Hoxha, det var 1967 som man deklarerade det här världens första ateistiska stat. Mm. Och liknande, Så var ju ändå befolkningen sekulärt muslim vid sidan av. Precis. Muslimer och viss utsträckning ortodox kristna. Ja exakt och man gjorde ju många kyrkor och moskéer till då gym och kaféer och andra så att säga, statliga byggnader. Men som sen då har återgått vill jag, vill jag minnas att jag läst många av dem till sin forna glans eller vad man ska säga. Ja men precis. Men då ska vi avsluta i Sverige igen. och det var en drag queen, så kallad dragqueen som skulle läsa sagor och då skändade riksdagen som det står i rubriken. Och det var ju någon som Jan Jönsson, Liberalen då, i Stockholms stadsfullmäktige hade bjudit in till riksdagen, var det inte så? Jo men det var, det stämmer, och jag kommer inte att ihåg namnen på de de har lite under speciella namn de här dragqueen-artisterna. Men att de ska genomföra någon form av sagostund och det ska också ha varit en slags protest mot att Björn Söder från Sverigedemokraterna har kritiserat det här. Så vi får ju se om det, kommer, om det här kommer bli leda till någon form av ordkrig eller vad som nu kommer att ske härnäst. Det tas ju upp i artikeln att om det kommer att leda till att Sverigedemokraterna om de ska bränna en prideflagga eller så i, i riksdagen. Nu vet jag inte om det kommer att genomföras för att det, det kommer sannolikt att klassas som hatbrott eller hets mot folkgrupp. Och då blir det väl, och med tanke på att Richard Jomshof står misstänkt nu för, för just det brottet, så kallade brottet, så tror jag väl att Sverigedemokraterna inte kommer att gå så långt. Men jag tror att vi har nog sett början på ett rejält ordkrig i alla fall inom tid och samarbetet. Ja, men exakt, och det blir spännande att se vad det här slutar, vad motreaktionen till det här sen blir. Det vet vi inte än, men ja, framtiden får utvisa det helt enkelt. Mm. Ett stort tack ska för din medverkan idag, Viktor. Och ett stort tack till alla ni som har tittat på oss, ända till slutet. Vi finns på hemsidan, frihetsnytt.se, och på Rumble, förutom på Youtube, för vi vet ju inte när vi blir censurerade och borttagna därifrån. Så ha för vana att följa oss på Rumble också. Stort tack och på återseende!